Att omvandla mellan olika längdenheter är inte alltid helt enkelt. Och jag tänkte jag ska visa några exempel på hur vi kan göra, och då har jag gjort en liten tabell här. Den kan man faktiskt ha nytta av när man löser sådana här och göra en sån här tabell. Om vi börjar med att titta vad en mil motsvarar i lite andra enheter, så kan vi tänka att vi skriver en mil här, en etta för mil. Vill vi då veta hur många kilometer det är, så fyller vi på med nollor här. Tills vi kommer till kilometer, det är bara en nolla, så då vet vi att en mil är alltså samma sak som 10 kilometer. Vi skulle också kunna fylla på nollor här för att se hur många meter det är. Och då ser ni att det är tre stycken rutor här för meter, tre extra rader. Och det är ju för att det går 1000 meter på en kilometer. Och det är därför det blir tre hopp här i talsystemet. Medan från kilometer till mil är det bara ett hopp. Och då skulle vi alltså också kunna säga att en mil som är lika med 10 kilometer också är lika med 10 000 meter. Och om vi då skriver in 3 700 meter i vår tabell, då ska vi ju se till att den här sista nollan ska ju hamna i slutet på meter här. Så vi kan faktiskt skriva det åt det här hållet. 0, 0, 7 och så hamnar trean här. Och då om vi då skulle vilja veta då, hur många kilometer är det här? 3 700 meter. Jo, då är det ju, kan man tänka att det är decimaltecken här emellan om jag skriver det som kilometer. 3,700. Men vi brukar oftast bara säga 3,7 kilometer. För i det här fallet har ju faktiskt inte nollorna någon betydelse. Så 3,7 är ju lättare att skriva då. Vi går vidare och ser då. Om vi har 473 meter, hur skulle vi då kunna skriva det? Då fyller vi på, så trean ska ju hamna sist här. 3, 7 och 4. Hur många kilometer är det? Jo, det är ju inte ens någon en hel kilometer. Så här på kilometer är det ju noll. Så om vi skulle skriva det som kilometer, då skulle vi ju få tänka så att det såklart blir decimaltecken här. Så då har vi 0,400 73 kilometer. Alltså nästan en halv kilometer. För att det behövs ju 1000 meter för att det ska bli en kilometer, och det här är ju alldeles för lite, 473. Så det är alltså 0,473. 32 kilometer då. Vi skriver in det. Och då är det så att den sista siffran här, den måste ju vara på själva kilometern här. I den raden. Och då hamnar ju trean automatiskt på nästa, på 32. Och då hamnar ju den på milplatsen. Så vi skulle också kunna säga 3,2 mil här, om vi vill. 32 kilometer, 3,2 mil. Vill vi veta hur många meter det är, då får vi ju fylla på här. Då vet vi att det är 32 000 meter. Det är ju inte så ofta som man pratar om så här långa sträckor i meter. Utan vi brukar ju oftare säga 32 kilometer eller 3,2 mil. Den sista här, det här är så långt som ett maratonlopp är. Och då kan vi ju säga det på lite olika sätt. Vi skriver in det, och då står det ju meter, så då börjar vi längst bak. 5, 9, 1, 2 och 4. Och då, om vi skulle vilja säga det som kilometer, då får vi tänka oss att vi har en decimaltecken här efter kilometer. Då har vi 42 kilometer. Eller 42,195 om man ska vara noga då. Vill man avrunda skulle man kunna säga att det är ungefär 42 kilometer. Och vill vi ha det som mil, ja, då skulle vi få ta decimalen här. Eller om vi tänker att vi inte är så noga, så kan vi säga ungefär hur många mil är det avrundat till hela mil. Då skulle vi ju kunna göra sånt här tecken och skriva bara att det är ungefär 4 mil. Ett maratonlopp är alltså ungefär 4 mil. Men vi skulle också kunna skriva 4,2195 om vi vill vara exakta. För då får vi sätta decimaltecknet där om vi vill svara i mil.